Sofie Averklev och välkommen till min kanal. I dagens video hade jag tänkt att göra, som ni läser på titel, en månadsfavoriter fast med bara skönhet, sminkrelaterade favoriter, för att juli och juni månad är ordningen i början av juli, ingen sån här video, har jag testat så mycket nya sminkprodukter och skönhetsprodukter, hudvård, parfym, borstar, rubb och stubb. Så idag hade jag tänkt dela med mig lite av mina favoriter. Denna videon är inte sponsrad av något av dessa företag som jag kommer visa upp. Jag visar dessa produkterna, alltså som jag verkligen älskar. Och så är det alltid, alla sponsrade videor som jag gör för att jag älskar produkterna och älskar företagen. Så ja, så att jag känner att vi börjar direkt, vi har en hel del, som ni ser här, hundrat här nere, att visa upp. Jag kanske inte hinner med allt, men jag ska göra mitt bästa. Okej, så vi börjar med den första produkten. Alltså, den här paletten är från Anastasia Beverly Hills, så heter Modern Renaissance Palette. Den här paletten kommer med 14 olika skuggor som är röd och rosa tonade. Jag har den i förpackningen för att själva, alltså paketeringen, alltså eller så är sammet, kan man säga, i ljusrosa, lila-aktigt sammet. Den är Modern Renaissance Anastasia Beverly Hills. Och så här ser själva paletten ut. Som jag sa, 14 olika skuggor och alla, eller de flesta, går i varma, eller har varma toner. Här är någon enstaka här som är kalla. Jag älskar ju varma toner, varma färger, så den här paletten liksom är right up my alley. Jag har den här paletten idag på mina ögonlock. Jag använder mig av dessa två och de rosa samt orange och den där som heter Vermeer. Sen kommer de med en borste och alltså den här paletten köpte jag på Beauty Bay, tror jag. Beauty Bay fraktas i Sverige och jag älskar Beauty Bay, för de har massa märken som jag inte kan få tag på i Sverige. Eller produkter som jag inte kan få tag på i Sverige till mycket, mycket, mycket billigare pris. Jag ska visa en annan produkt också sen från Beauty Bay. Jag kommer försöka berätta vart alla produkter kommer från. Jag vet inte riktigt priserna, men jag kan säga att den här är min favoritpalett för tillfället. Jag älskar den här paletten with my whole heart. Nästa kör vi concealer, och dessa här har jag köpt på Brallis och Beauty Bay. Det är LA Girl Pro Concealer. Jag har dem i flera olika färger. Detta är bara tre av alla jag har. Det är en green corrector, en orange-aktig corrector och en cool tan. Den här gröna använder jag till att neutralisera röda toner, obviously. Den röda för att täcka mörka ringar under ögonen. Och den här cool tan för att kontura mitt ansikte och skapa mer definition och kindben och konturer, helt enkelt. Jag älskar dessa concealerna, de är grymt, grymt, grymt billiga. På Brallis kostar de, oj nu rökar jag röra kameran, sorry. På Brallis tror jag kostar 60-70 kronor, något sånt. Men på Beauty Bay tror jag de kostar 40, så de är mycket billiga på Beauty Bay. De är grymma, jag tycker de är jättebra för det priset de kostar. Och det är rätt så mycket i en sån här typ. Så att dessa här kan jag starkt rekommendera också. Fast jag vill inte säga så i denna videon, för jag kan rekommendera allt jag visar i denna videon, because it's my favorite där. My Holy Grail Foundation. Alltså jag har nu visat den här i många favoritvideos. Det är Too Faced Born This Way. Jag har haft den här i en mörkare färg, Sand, som jag har när jag är mer tanned, alltså fake tanned. Men den här är i färgen Vanilla och passar mig nu, då jag är lite ljusare som ni ser. Alltså det enda negativa vi har så här med den här är att den inte funkar på min näsa av någon konstig anledning. Den bara liksom så smula sig på näsan och alltså man ser liksom, den lägger sig så pass in i huden. Så att, det är svårt att förklara. Det ser inte snyggt ut på min näsa. Och jag använder primer. Så jag brukar blanda den här med någon annan foundation just på näsan. Eller ha någon annan foundation på näsan. För den här funkar inte där av någon konstig anledning. Den går att köpa på Sephora. Och Sephora finns i Malmö, Hyllie. För er som bor i Skåne. Annars finns den i Stockholm och Göteborg. Okej, vi kanske ska ta den produkten som är på mina läppar. Jag har sett att den här läppprodukten är sjukt hypad överallt. Den är alltid slut. Jag fick hem den för att
bra tag sedan från Sleek. Och det är deras Matte Me Ultra Smooth Matte Lip Cream i färgen Birthday Suit 436. Alltså den är den perfekta nude, så your lips but better färgen. Som jag sa, jag har den på mina läppar idag. Och den här vet jag går att köpa på H&M och Sephora. Den är då slut hela tiden, så att jag tror att man får beställa den. Jag tror att Mad Lady och GFR och alla de där har den här på deras webbshop. Så att får ni tag på den tycker jag absolut att ni ska köpa den. Birthday Suit 436 från Sleek. It's amazing, den sitter perfekt, den smular inte sig, den får inte fula ränder. Detta är en av de billigaste liquid lipstick jag har, samt den bästa. Så att pris är inte alltid avgörande i kvalitet. Tänk på det. Okej, jag tror att jag visat den här innan också i en favoritvideo, så att jag pratar snabbt om den här. En mascara, Too Faced Verdant 6 Mascara. Jag vet, den här finns i vattenfast också, men av någon konstig anledning så har Sephora har själva visningsexemplaret heter det, men inte själva produkten i lager. Why though? Alltså jag använder alltid lösningen fast, så att mascara för mig, det gör inte så mycket skillnad, med att jag gillar hur den här är. Den har en väldigt stor borste. Borsten är humongous och alltså den är väldigt så fjäderlätt och man får väldigt naturlig volym om det så här. Denna finns också att köpa på Sephora i Malmö. Det är där jag köpte den här. Och jag vet, den tror kostar typ så 200 kronor någonting. Det är lite dyrare för mascara, men den är faktiskt grym. It's amazing. När vi väl är inne på ögon så kan jag visa en produkt som jag visade i min vlogg. Min förra vlogg, och jag har visat den i massa olika sminkvideos. Jag har alltid den på mig, jag har på mig den idag. Och det är en eyeliner från The Balm. Det är deras Chewing Black Liquid Eyeliner. Och det jag älskar med den här är att den torkar helt matt. Den kommer då med en sån här pensel. Sån pensel som man ritar på, obviously. Och den är väldigt lätt att applicera. Den torkar direkt, den är vattenfast. Vad har jag med sig med den här? Den är grym, finns att köpa på. Vad finns det barn? Det barn finns att köpa på internet, det finns att köpa på Mad Lady, obviously. Mad Lady och allt. GFR säkerligen också. Under de två senaste månaderna har jag fått väldigt mycket komplimanger om min, eller angående min highlighter. Ni ser att den är väldigt glowing, väldigt popping. Jag har stepped up my game i highlighter. Gamet, om man säger så. Och det är tack vare These Bad Boys. Det första jag har älskat den senaste månaden är Anastasias Glow Kit. Jag har två stycken, jag har i färgen That Glow, men det är inte den här. Det här är Sun Dipped. En gång i denna köp på Beauty Bay, där kostar de 350-ish. Och på Kicks här i Sverige kostar de 600. Så att du sparar rätt så mycket på att handla via Beauty Bay, samt att det är gratis frakt till Sverige. Den såg så här, paletten. Den kommer med två mer ljusa highlighters, en brun och en lite, alltså det är svårt, alltså jag kan inte riktigt beskriva den färgen. Jag tänkte swatcha färgerna för er så att ni kan få se hur de ser ut på huden. Här har ni de swatchade och som ni ser så är den jäkla galen pigmentering. Jag kan säga namnen, det där är Summer, Moonstone, alltså Bronze och Tourmaline. Och den är, alltså jag kan inte riktigt beskriva en färg, men lite så lila tonad. Alltså skitsnygg, älskar den. Sen får vi dock inte utesluta dessa två. Dessa två går och hittade. Okej, jag ska berätta storyn bakom. Jag satt på min dator, surfade lite och så bara, jag vill ha en ny highlighter. Så kom jag på att jag googlade Champagne Pop, Jaclyn Hill, Becca. Och sen kom det upp, första alternativet var en sida som heter Cult Beauty. Och det hittade jag så här. De kostar 300 kronor stycket, vilket är lite mer pricey för en highlighter. Det är lite mer än 300 kronor med. Och jag har två stycken. Jag har dem i Champagne Pop och i Pearl. Champagne Pop är i samarbete med Jaclyn Hill. Jaclyn Hill här på YouTube. Hon är en grym, grym, grymt vacker kvinna som är underbar på att sminka. Och sen den andra färgen är då Pearl. Som namnet säger så är den väldigt vit, ljus, ljus, ljus highlighter. Och detta här är inget samarbete utan det är bara bäcka rakt igenom. Och jag känner att jag swatchar dem för er också. Pigmentation come true! Här ser vi Pearl och Champagne Pop. Där har vi Pearl och där har vi Champagne Pop. För er som undrar vad jag har för highlighter på mig idag så har jag bara Sun Dipped från Anastasia Beverly Hills. Jag har blandat tre olika färger i dem. Eller jag liksom tar min borste och bara.
Så jag har inte på mig dessa här idag, men de är grymma. Jag tror att ni alla kommer ihåg Antis highlighter på guldtuben. Insane. Vill ha en highlighter-kollektion eller en uppdaterad sminkkollektion, får ni jättegärna gilla denna videon. Okej, nu går vi vidare från highlighters till en annan Holy Grail-produkt som jag har haft ett bra tag. Aldrig förstått mig på vad jag ska använda den till, eller jag har förstått mig på, men jag har alltid glömt bort den. Det är denna. Denna lilla rackan från Inglot, det är deras Dura Line. Och vad det här är att det är en form av olja. Typ en olja, en vätska av något slag. Och den här blandar jag med min Dip Pro Pomade, med min Anastasia Contour, Cream Contour Kit. Ta i en droppe, min pensel, så blir den jättekrämig, lätt att applicera, lite ljusare så att den liksom ser mer naturligt ut. Denna blandar också med alla mina olika pigment blandar den med, så blir den liksom så krämig, skuggor istället. Alltså den är underbar, jag använder den till allt, den funkar till allt. Finns det att köpa på Inglot, och för er som bor i Skåne så finns Inglot på Triangeln. Kan starkt rekommendera Inglot, alltså jag älskar deras märke. Alltså jag kan inte liksom denya att jag älskar allt med pimpetter. Jag känner mig som en kemist när jag använder det, och denna kommer med en pimpett. Okej, alltså jag vill ta lite paus från sminket och visa en parfym. Den har förändrat min värld. Denna parfymen kommer från Lancôme och heter La Vie est Belle. Det är Belle. Jag vet inte, jag kan inte uttala franska, okej? Okay? Don't judge me. La Vie est Belle, livet är vackert heter den. Och den här är den godaste parfymen som jag någonsin har luktat på. Alltså jag älskar alla parfymer som luktar lite mer vanilj och sött. Den här påminner mig om Dolce & Gabbana The One. Den påminner lite om, den påminner mest om Dolce & Gabbana The One. Vilket min mamma har den parfymen, och jag köpte den till henne. Och när jag luktar på den, jag bara died right on spot. Alltså den här luktar så jävla gott. Alltså du behöver ett sprut. Alltså det är allt du behöver. Du behöver, jag luktar. Fem saker till, fast en sak, eller tre saker och en sak. That makes sense. Den första saken är en borste. Jag har inte haft den här mer än en vecka ungefär, men den är redan en favorit. Det är en borste från Morphe och det är deras M 441. Jag vet inte riktigt hur man säger det. Alltså folk säger liksom olika. Men jag säger M441 är deras borste. Och det är en blending brush. Nu är borsthuvudet helt rött för att jag använder det i dagens sminkning. Men detta här är syntetiskt hår. Inte djurhår. Inte äkta hår av något slag. Den här borsten köpte jag också på Beauty Bay. De har massa olika borstar på Morphe. Och till grymma priser. Jag tror den här kostar 50 kronor eller något sånt. Och det är rätt så bra pris för en borste, om jag får säga det själv. Och Morphe är ett väldigt budgetmärke. Skitbilligt och grym kvalitet. Så den här är min favoritborste at the moment till att blanda ut allting. Blindy, blindy, blind. Sen på tal om den där Inglot oljan, vad man så kallar det, så har jag använt denna flitigt denna månaden. Det är Anastasias Dip Pro Pomade i färgen Medium Brown. Jag får ofta frågor om hur gör dina ögonbryn. Alltså, jag brukar även hur du gör dina ögonbryn. Alltså, jag skapar det så här. Det är liksom, I draw them. Jag har gjort en ögonbrynsrutin. Den är rätt så snarlik ännu idag. Jag gör lite andra saker, eller jag använder lite olika produkter, men den är väldigt, väldigt lik. Den här har jag köpt på Kix. Som ni ser så har jag inte så jättemycket kvar i den, men det är ändå liksom räcker långa vägar. Och sen har jag tre stycken paletter. Jag införskaffade mig i juni månad en Morphe palett, min första Morphe palett, och det var deras 35P. Jag ville dessa här förstår jag mig inte på. Jag ville egentligen ha 35O, men den var slut överallt. Så att jag köpte den här istället. Den har lila färger istället för lite mer röd, brun, orange. Det kommer väl med de där lite naturligare, ljusa, vita, lite mörkare. Och sen har den då massa lila olika toner. Men sen i slutet av förra månaden, så kom Brallis in med 35O. Så då var jag tvungen att köpa 35O också. Och den såg så här. Detta är deras mest kända palett. Det är den som alltid är slutsåld över hela världen. I alla affärer, alla webbshoppar, den är alltid slut. Och den där, ska jag säga, den skuggan där, den är krämigare än jag vet inte vad. I can't handle it. Alltså paletterna kostar ungefär 200 någonting. 220, 230, 240, någonting där. Det är väldigt bra pris och man får jäkligt mycket skugga den här.
och pigmenteringen är bortom denna värld. Och nu i början av juli, eller mitten av juli, så bestämde jag mig för att beställa en till Morphe-palett fast med lite roliga färger. Så då beställde jag 35i. Och den ser ut så här. Den kommer då med någon mer skrikiga färgerna, för jag ville göra lite mer roliga sminkningar istället för alla de där lite mer rödbruna och orange sminkningarna. Fast jag har fortfarande min orangea, jag har mina crease-färger, jag har mina naturella färger. Men sen har jag mörka, jag har silver, jag har guld, jag har rött, rosa, grönt, blått, gult, lila. Jag har alla färger jag kan behöva till att göra en crazy sminkning. Samt att dessa här paletterna är väldigt, väldigt, väldigt bra att ha nu när jag börjar min makeup-artistbildning. Jag börjar den faktiskt imorgon och jag är så taggad. Och de finns att köpa på Brallis, de finns att köpa på Beauty Bay. Beauty Bay säljer de billigare än vad Brallis gör. Om man nu ska vara sån. Jag skulle rekommendera er att gå in på Beauty Bay direkt. Det är inte sponsrat av Beauty Bay som jag sa i början. I wish it was, för alltså, jag vill ha allt på den sidan. De har så jäkla mycket saker, de finns nytt hela tiden. Och jag är som ett barn i en beautyfabrik, eller på att säga. Jag är som Kalle i chokladfabriken, jag vill bara ha allting. Nej, jag är som den där tjocka ungen i Kalle i chokladfabriken. Han som bara äter gräs. Det är jag i en sminkbutik. En elavit. Så att ja, mina älsklingar, det var dagens lilla video. Eller lilla video, det var rätt så mycket smink. Alltså jag har mer igenom här. Fast denna videon har jag redan spelat in i över 25 minuter. Och jag kan inte ha en sån lång video, så att jag får nog pausa här faktiskt. Så jag vill bara tacka er så jättemycket ännu en gång för 90 000 prenumeranter. Jag kom på mig själv att jag glömde säga det i min vlogg. Och jag ber så mycket om ursäkt för er. Alltså jag är så jäkla tacksam. Och jag vill fråga er, hur ska vi... Alltså, hur ska vi fira detta? Vad vill ni ha? Fan vad grymma ni är, 90 000! Och det är helt underbart och jag älskar er från djupet av mitt hjärta. Så ja, jag vill tacka så mycket för att kolla på den här videon idag. Om ni gillar, så gärna like klippet och glöm att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Men till nästa gång så får ni ha det superduperduper bra! Och så ses vi snart! Hejdå!